visa mig då. Det kan du lita på. Fantastiska kläder du ställer upp med här. Jag känner mig väldigt avklädd. Men det får vi bjuda på. För det är fantastiska kläder och vi är jätteglada att du kommer hit och hälsar på oss. Har du något du vill säga till den fina publiken här som sitter här och undrar när du ska komma med stringkallingar nästa gång? Spar dem gärna om det är okej. Jag har jätteglad att vara här. Han vill dock att de ska bli snyggare. Ja. Så det kommer väl, eller hur Robin? Det kommer väl att göra lite design och så här sen. Absolut. Ja, absolut. Det ska vi fixa. Ja. Rosa! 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 Ja! Ja! Alla får önska och bara vräka in önskemål. Rita och skissa. Allt finns väl att påverka. Perfekt. Super. Tack så mycket! Stora applåder på AnnaPS! Men det där, nu spårar vi ur lite grann, så nu ska jag lämna scenen här, känner jag. Det känns som att Robin har skit för ikväll. Jag måste i vart fall gå och byta om innan han får stå här igen. Men hörni, jag vet inte om det är någon som märkt att det blir fin väder här i det.